Enkätverktyget i It's Learning heter undersökning. Du ska inte använda det till kursutvärderingen i slutet av kursen. Där använder vi på Högskolan Kristianstad EvaSys. Däremot så kan det vara en bra idé om du vill göra en deltidsutvärdering under kursens gång. Eller om du har behov av att samla in information från dina studenter om olika saker. Till exempel be studenterna att rapportera in vilka skrivarpar och vilka ämnen de har valt för sina rapporter. Du skapar en undersökning genom att öppna den mapp där den ska ligga och klicka på Lägg till-knappen i mappen. Och en bit ner hittar du Undersökning. Och sen skriver du en rubrik och en introduktion. Du kan sätta en tidsgräns för när undersökningen senast ska vara besvarad genom att klicka på kalendern. I det här fallet är det en halvtidsutvärdering jag tänker göra, så jag vill att den ska vara anonym. Men om du till exempel samlar in information om skrivarpar så sätter du att den inte ska vara anonym. Och som du ser går det också att ha den öppen externt, det vill säga du får en länk så att du kan skicka ut enkäten till personer som inte är deltagare i It's Learning-kurs. Det här blir en ganska kort undersökning så jag väljer att jag ska ha alla frågor på samma sida. Innan jag kan aktivera undersökningen måste jag lägga till frågor. Och det gör jag i nästa steg, så nu sparar jag den här grundinformationen. Och så väljer jag att jag vill lägga till frågor. Och det finns bara några få frågetyper. Jag tar och börjar med en flervalsfråga. I en flervalsfråga lägger jag till alternativen genom att skriva in dem i rutan här längst ner och sen klicka på Lägg till. Och sen sparar jag. Och sen vill jag ha en öppen undersökningsfråga. Och ännu en öppen undersökningsfråga. Och nu när jag är nöjd med mina frågor går jag tillbaka till fliken Undersökning. Och genom att klicka på Delta i undersökningen så kan jag se hur undersökningen kommer att se ut för studenter. Och så avbryter jag det. Om jag vill aktivera min undersökning med en gång så behöver jag bara klicka här på Aktivera. Men i det här fallet skulle jag vilja att den aktiveras lite längre fram, för den ska ju inte besvaras förrän senast 31 oktober och kursen har faktiskt inte börjat ännu. Och då får jag gå in på kugghjulet och välja Redigera. Och här nere där det står Aktiv nej just nu, där kan jag sätta in ett tidsintervall och välja att den ska aktiveras här den 25 oktober. Då kommer den att aktiveras den 25 och ska vara besvarad den 31. Och sen sparar jag.